Tjena. Ni ser den här lastbilen som står här. Mm. Vi är yrkesförare som kör med lastbilarna. Både med släp och trailer och allt möjligt. Körkort måste man ju givetvis ha. Och det är jäkligt viktigt. Att man får behålla den här körkorten. Problemet vi har, lastbilschaufförer, det är att vi måste köra över vår arbets... Eller rättare sagt, köra över hastighetsbegränsningen. Och för att hinna med våra tyngder. Och håller jag hastighetsbegränsningen, kör som jag ska göra, då får jag utskällning. För då kommer man lite för sent. Kan handla om en halvtimme, kan handla om en kvart, 20 minuter eller 5 minuter. Så får man utskällning. Eller så kommer man i tid. Men oftast är då problemet att man håller hastighetsbegränsningen. Så jag tror många lastbilschaufförer håller med mig. Att man måste köra fort för att kunna slutföra sitt arbete. Diskutera gärna detta. Ha en fin kväll. Hej då. Ja, vi är osäkra på skanningen. Så att vi filmar lite här då. Här ska vara alla paket. Som vi har OC-skannat. På däck här. Det är ju paket under här också. Paket där bakom och däckarna tillhör inte.